y el primer tenga buen especial manejo. Så jag skrev en liten text till den här låten. Och det låter så här. När jag kom hit var jag en jättestor talang. Nu är jag en som jobbar dessutom helt nonchalant. Alla sa till mig, du är så jävla bra med bollen. Men sen hände det andra säsongen. Jag tänkte, jag måste gå på lån.